Ljus, optik ska vi prata om idag. Förra veckan avslutade Erik kapitlet om ljud med musikinstrument. Jag vet inte om han spelar någonting för er. Han glömde låna vuvuzelan om i alla fall. Den brukar vi uppskatta. Det är i alla fall väcker den en och annan student när man tutar i den. Och sen kom Lars in på vad är ljus. Och resten av den här kursen nu kommer handla om ljus. Och optik. Och ni pratade lite, vi ska se vad vi ska gå igenom idag. Dagens föreläsning handlar om introduktion. Vi kommer att prata om reflektion och brytning. Ni kommer att känna igen mycket av det här. Det kommer att kännas ganska bekant. Hoppas jag verkligen. Vi kommer att titta på imorgon linser, avbildning med linser. Tittar vi lite på speglar, hur fungerar en spegel? Och nästa vecka kommer vi att titta på optiska instrument. Hur fungerar en kamera, ett objektiv, ett mikroskop. De av er som redan har gjort laborationen i geometrisk optik känner igen en del av det här. De av er som inte har gjort det kommer ha nytta av att ha sett det på föreläsningen. Så idag ska jag prata lite repetition. Samla upp vad snackade Lars egentligen om förra gången. Jag vet inte, kom ni fram till det om ljus verkligen är en våg eller om det är en partikel eller det kanske är någonting helt annat. Och sen kommer jag in på reflektionslagen, brytningslagen. Lite om totalreflektion och reflektans, hur det fungerar. Jag hoppas i alla fall att Lars kom fram till det här att ljus är en våg. Det är en elektromagnetisk våg. Det är både ett magnetfält och ett elektriskt fält. Och den utbreder sig. Det är svårt att rita den här för det är faktiskt en våg som består av två delar. Vi har det elektriska fältet som svänger upp och ner och vi har ett B-fält som svänger precis vinkelrätt mot det. Viktigt är att båda två svänger vinkelrätt mot utbredningsriktningen. Så om vågen rör sig åt höger i den här bilden till exempel så är både elektriska fältet och det magnetiska fältet vinkelrätt. Nästan alltid så är det elektriska fältet vi tittar på. Det magnetiska fältet är oftast så mycket svagare. Vad finns det då för ljus? Eller elektromagnetiska vågor? Det finns väldigt, väldigt många. Det synliga ljuset vi ser är bara en liten bit som håller sig runt 750 nanometer till 400 nanometer i det blåa där vi kan se. Men det finns ända nere från radiovågor, mikrovågor som ni kanske använt på lunchen för att värma mat, infrarött ljus. Och på andra sidan kommer ju det ultravioletta ljuset som gör att vi blir bruna på sommaren. Röntgen och gammastrålning. Lite diffusa gränser vad som verkligen är vad, vilken strålning som är vilken. Ett litet exempel bara här. Vi har nu gjort det här experimentet hemma i köket. Det kan ni också göra. Om ni är nyfikna, som ni givetvis är, på vad har egentligen en mikrovågsugn för våglängd? Så kan ni göra ett experiment till exempel med smör. Men ta inte hela kilot smör och stoppa in på en gång. Det blev inte bra. Det bildas stående vågor i en mikrovågsugn. Vi har en liten, i ena änden skickar vi in mikrovågorna och de reflekteras. Och det skapar stående vågor. Det är därför man har en sån här roterande platta för att man inte bara ska värma på vissa ställen. Så jag plockade bort den där plattan och satte in den här skivan smör. Och jag hoppas ni ser, det ser ut som ett gristrinne lite grann. Alla mikrovågsugnar har inte sån roterande platta. Då har de en annan form inne så de reflekterar. Att försöka undvika de här stående vågorna. Men också får du stående vågor. Sen termodynamiken hjälper jag. Läser det samtidigt att utjämna. Vi vill alltid få det jämnare värmen. Men vad som hände här till slut i alla fall. Det tar lite experimenterande. Det var ganska kladdigt och jag var inte poppis. Men vi ser där är en pöl smör där och en pöl smör där. Och mäter man avståndet mellan dem så blir det precis 61 mikrometer. Så hur mycket, frågan då är vad är det för våglängd på den här mikrovågsugnen? Om jag tittar på det här stående vågor så ni vet att det borde vara, hur långt är det mellan de här små smörpölarna uttryckt i våglängder? En halv våglängd precis. Det är en halv våglängd mellan bukarna då för jag antar att det är där vi smälter mest. Så en halv våglängd. 61 mm, vi kanske lite för precis med tanke på hur jag mätte de där småpölarna, men ungefär. Det vill säga
En våglängd var 122 mm. Och därifrån kan vi då räkna fram vad är frekvensen på den här. Ljusets hastighet är att med våglängden. Och det blir förvånansvärt bra det här. Det är riktigt bra om man slår upp vad en mikrovågsugn. Alla mikrovågsugnar har samma frekvens. I alla fall alla för privat bruk. 2,46 GHz. Och det är riktigt nära vad som behövs för att sätta igång vatten. Är det man får vatten att börja rotera. Som sen övergår i translationsenergi och värme. Så det är någonting ni kan prova med. Ni kan stoppa in tvål också eller någonting, men ni får veta, ni får i alla fall ha minst 61 mm mellan. Och den här stående vågen blir faktiskt i tre dimensioner, så stoppar ni in en för stor klump så smälter den precis mitt inuti och sen bara havererar hela smöreljandet. Det är inte bra. Så det här tittar ni på. Vi är precis samma som jag har gjort precis på tavlan. Vad är förhållanden för ljus? Och det är alltid ljus, det beror på vilket material det är, om det är vilken våglängd det har. Så därför anger vi, om vi säger att ljus har vi i Sverige, så anger vi vakuumvåglängden. Även om vi vet att den rör sig i luft och egentligen har en helt annan våglängd. Eller den rör sig i vatten och har en annan, ytterligare en annan våglängd. Och det beror på vilken hastighet ljuset saktar in när det kommer in i materialet. Och olika material har olika. Det här finns mer formelsamling. Vatten 1,33 är väl en bra att kunna, det behöver inte slå upp hela tiden. Och vanligt glas ligger typiskt runt 1,5 i brytningsindex. Diamant, mycket mycket högre brytningsindex, och det gör att de får väldigt fina färger, bryts på ett helt annat sätt. Och det är det som jag så omtyckte. Men som sagt, brytningsindex är inget annat än förhållande mellan vad har ljuset för våglängd i vakuum och vad har det för våglängd när det kommer in i materialet. Jag försökte illustrera en liten sketch, det är möjligt Lars visar detsamma. Vi har ljus som kommer in från vakuum, infaller mot en glasbit. Och när det kommer in så trycks det ihop lite grann, våglängden blir kortare. Men frekvensen är densamma, för här i gränsytan måste ju vågen hänga ihop. Och det är samma sak när den kommer ut igen, den måste hänga ihop. Och enda sättet att behålla frekvensen men att sakta ner hastigheten är att ändra våglängden. Optik, det är det vi ska prata om nu. Vad är optik? Det är helt enkelt det som handlar om hur ljus utbreder och har att göra med ljus. Det är geometrisk optik som vi ska prata om nu. Är väldigt kraftfull. Den förklarar inte allt, men den räcker väldigt långt. Där tar vi helt enkelt den till att vi säger att ljus har så kort våglängd att vi säger att det rör sig i raka streck. Vi kommer att prata om en stråle. Medan fysikalisk optik, där tittar man mer på vågnaturen. Så när vi sagt att ljus är en våg, kanske. Och så det första vi gör är att vi börjar låtsas om att det är ingen våg. Det är bara en stråle som går rakt fram. Men vi kommer tillbaka till det här om två veckor och diskutera vad händer när föremålen är tillräckligt små som ljusen passerar. Så det här geometrisk optik denna och nästa vecka och fysikalisk optik rundar vi av hela kursen med. Det är inte så lång tid. Det är inte så lång tid kvar. Vad är optik? Det här är en annan slide som kopplar ihop det här. Vi kommer att titta på stråloptik. Vågoptik är det vi pratar om. Elektromagnetisk optik, det är själva vågnaturen, att det verkligen ser ut. Och allt det här kan givetvis beskrivas med kvantoptik. Vi betraktar ljuset som små fotoner. Men att vi säkert räkna ut hur en kameralins fungerar med kvantoptik är halvt ogörligt. Så det gäller att välja lagom komplicerat. Vi ska lösa problemet och lösa det rätt, men inte göra det mer komplicerat än vad det behöver vara. Så för nu tittar vi på stråloptik och det kommer ta oss väldigt långt. Nästan all daglig optik ni stöter på går att förklara med stråloptik, eller i alla fall utveckla med stråloptik. Jag börjar känna att jag får tajt med tiden här och är anförd, men partikelvåg, den här debatten fortgår ju hela tiden. Det böljar fram och tillbaka. Vad sa Lars det var? Vad tror ni det? Är det en partikel eller är det en våg?
Både och. Men hur kan någonting vara både och? Vad sa du? Precis. Så det är upp till mig om det är en partikel eller en våg. Det är jag som väljer hur jag ser på det. Lite så är det. Till saken är att det går inte att jämföra det med vardagsfenomen. Så vi har svårt att sätta ord på det här. Det är väl egentligen en partikel, fast den har egenskaper som en våg på något konstigt sätt. Jag är lite nöjd med den här filmen. Jag får visa den för dem. Det är en elektron som helt plötsligt beter sig som en våg. Och den börjar guppa upp och ner. En sannolikhetsvåg kan du säga. Vi mäter inte exakt vad elektronen är. Vi mäter sannolikheten att den är någonstans i alla fall. Egentligen kan den vara överallt tills vi mäter den. Och här ser vi att den rör sig upp och ner, att jag styr den här elektronen med en ljusvåg, så den guppar upp och ner. Nu fortsätter vi. Huygens princip. Han försökte få hur rör sig ljus? Eller vågor för den delen. Och hans princip sa att varje punkt på en vågfront, om vi har en våg som rör sig framåt, så brukar vi rita den som en vågfront. Vågen rör sig, tänk på vattenvågor som rör sig. Ni ser ju de här topparna och dalarna. Och han tänker sig det som att varje punkt på den här vågfronten utgör en ny elementarvåg. Och elementarvågen kan ses som en liten våg. Om ni kastar en liten sten i vattnet, så kommer det att gå cirklar ut från den. Har ni många cirklar längs hela den här linjen, så kommer ni få en våg som rör sig framåt. Ska vi se. Så här. Vi har en plan våg som kommer in mot ett föremål. Och vi låtsas att varje prick här är källan nu, precis som Huygens sa, är källan för en ny elementarvåg, en cirkulär elementarvåg. Och när de här vågorna börjar utbreda sig, så rör de sig framåt och skapar en ny vågfront. Det vill säga, det blir alldeles platt här framme. Eftersom alla har samma hastighet, så kommer det här röra sig rakt fram. Och det kallar vi då nya planvågor. Så hela tiden är ett sätt att se hur vågen rör sig framåt. Och det gör ju också att vågor kan ta sig runt hörnor, till skillnad från partiklar. Och det här som de tyckte var, det kan ju inte vara en partikel om det kan ta sig runt en hörna. Det svänger ju faktiskt här. Eftersom vi inte har någon elementarvåg att summera med, så svänger ljuset av. Det här kommer vi titta väldigt mycket på när det gäller böjning. Men om våglängden hos ljuset, eller vågen, är väldigt liten i förhållande till föremålet, optiken, så kommer det se ut som den bara går rakt igenom. Och men, tittar vi nu på här, jag tror det är utanför Israels kust, där är vågbrytare. Det kommer in vågor som är ungefär plana vågor. De går igenom och man ser hur de böjer sig runt hinderna. Som vågor gör. Det här är mer fysikalisk optik som vi kommer att prata om sen. Vad vi gör nu är att vi säger att ljuset går rakt fram. Det är en stråle. Det är helt enkelt den här riktningen ljuset rör sig. Vi tittar på, jag har en laser här. Den rör sig väldigt rakt fram. En liten prick. Det är det vi kommer att kalla stråle. Vågfronter är där vi har samma. Om vi har en våg, så har vi en topp. Vi följer toppen längs den här riktningen, så hittar vi vår vågfront och ser hur den rör sig i rummet. Reflektionslagen. Det är lite svårt det här att föreläsa. Den känns väldigt, väldigt självklar. Men jag tar med den här bara för att ni ska se den i alla fall. Om vi kommer in mot en spegel, så kommer den vinkeln mellan den infallande strålen och normalen till ytan här att vara exakt samma som vinkeln mellan den reflekterade strålen och normalen. Det kan ni också se om ni ritar det här som vågfronter som kommer in. Om vi har vår spegel här, eller vår yta, och det kommer in ljus i den riktningen, om vi ritar en stråle så här, så har vi våra vågfronter. När de reflekteras, så måste de vara kontinuerliga i den punkten och fortsätta åt andra hållet. Och eftersom det är samma material, så kommer ljuset att röra sig lika fort i båda materialen.
Och det ger oss också att den infallande vinkeln är exakt lika stor som den reflekterade vinkeln. Köper ni resonemanget att har vi samma hastighet i de båda materialen så måste de faktiskt vara samma. Och det gör ju också att när vi tittar på, om vi står här och tittar och ser strålen, så ser det ut som om den kommer. Vi tror ju alltid, vi är så vana vid att saker rör sig, att ljus rör sig rakt. Det är för att den har så liten våglängd i förhållande till vardagsfenomen runt omkring oss. Alltså upplever vi det som vi kan inte riktigt förstå, att vi förstår gör vi ju att objektet är här. Men det ser ut som om det kom inifrån spegeln. Håller ni med? Ja, det gör ni. Ni har sett det själva i spegeln någon gång. Jag ska inte rita brytningslagen, men den blir... Det är ganska samma resonemang. Vad händer när vi kommer in mot en yta? Nu helt plötsligt så vill vi se vad händer när ljuset går in. Tänker jag att det är en glasbit till exempel. Vi kommer från luft eller vakuum till en glasbit, då kommer hastigheten att sakta in. Men frekvensen måste ju vara densamma. Och enda sättet frekvensen kan vara densamma, de här vågfronterna måste vara kontinuerliga, är om de böjer av. Och de kommer också böja av mot normalen, eftersom vi går mot ett tätare material. Om vi tittar på trianglarna igen så kan man faktiskt räkna ut hur mycket den böjer av. Vi tittar, vi har vår infallsvinkeln alfa i, det är samma vinkel som den här, och sträckan x. Så vad vi vill beskriva nu är en våglängd. Hur lång är en våglängd? Det vill säga den här röda sträcket från den ena vågfronten till den andra. Man ritar ju alltid vågfronter en våglängd isär. X gånger sinus för den infallande vågens vinkel kommer att vara precis lika med våglängden för den infallande vågen. Och våglängden kan också skrivas som hastigheten gånger periodtiden. Så långt man hinner på en periodtid. Och här är ju hastigheten i materialet. Om det nu är luft där ute så är det hastigheten i luft. Ett annat sätt att beskriva exakt samma sträcka x, den här sträckan här är ju lika lång som den, är ju med hjälp av triangeln inuti materialet. Och vi får en ekvation som ser väldigt lik ut. Nu har vi den reflekterade vinkeln, alfa r. Förlåt, det är givetvis en transmitterad vinkel, så det ska vara ett litet t där istället indexet. Och nu är det våglängden inuti materialet, lambda t. Som är lika med periodtiden, är ju samma fortfarande, och hastigheten i materialet. Vi vill få fram en koppling mellan brytningsindexen och de här vinklarna. Hur mycket böjs en stråle av om den kommer in mot ett material som har ett givet brytningsindex? Och vi gör då att hastigheten, det är ju inget annat än ljushastigheten, delat med brytningsindex. Det är det som är brytningsindex. Hur mycket sakta ljuset in när det kommer in i materialet. Gånger periodtiden. Och likadant. Ljushastigheten delat med brytningsindex inuti materialet. I glaset kan ni tänka. Så här har vi två ekvationer som innehåller väldigt mycket samma sak båda två. Så vi tar och delar den ena ekvationen med den andra. För att få något lite enklare. Här får vi sinus för den infallande vinkeln delat med sinus för den transmitterade vinkeln. Och ljushastigheterna går samma, går bort. Periodtiderna går bort. Och kvar får vi brytningsindex för det transmitterade delat med brytningsindex infallande. Eftersom vi har delat med här så kommer de ju byta plats på varandra i den här. Det är ni med på. Om vi städar upp det här nu så får vi en ganska enkel formel som ni säkert har sett tidigare. Brytningsindex för infallande. Sinus, vinkeln för infallande ljuset.
är lika med brytningsindex i det andra materialet. Sinus för alfa vinkeln i det transmitterade. Och den här brukar ju kallas Snells lag. Fransmän kallar det inte Snells lag eftersom Snell inte kunde formulera det med sinus när han gjorde det, utan det var det ska jag veta, Descartes eller någon annan känd fransman. Så det här berättar för oss, när ljus kommer in från ett material till ett annat, hur ändrar strålen riktning? Känns det här väldigt basalt och trivialt? Ni är bara trötta. Tisdagar är rätt så tufft då, va? Det här är deras tredje föreläsning. Det känns som man jobbar lite i sirap här. Det är liksom... Det känns inte för konstigt, hoppas jag i alla fall. Nu är mina anteckningar dessutom i total oordning. Ett roligt sätt att se det här på är ett annorlunda sätt, ska jag säga, så ni kan komma ihåg det här. Hur rör sig ljus? Varför böjer det sig sådär? Och det är en princip som heter Fermats princip. Och den har återkommit genom historien sen. Och han antog att ljus alltid väljer den snabbaste vägen. Från punkt A till punkt B så väljer den snabbaste vägen. Och det förklarar både reflektionslagen och det förklarar brytningslagen. Det här formaliserades sen av Hamilton, och sen modernare tid så gjorde Feynman samma sak och försökte förstå hur förklarar man att ljus eller andra partiklar alltid tar den snabbaste vägen. Ni kan tänka er det som om ni är på en sandstrand och ser en liten hund ute i vattnet som inte kan simma. Det måste inte vara en hund, men någonting ute i vattnet. Som vi har... Vi har hav här och vi har strand här, ni är ute och går. Och det går ganska fort att gå på stranden. Så det här är du. Och någonstans här ute är en, vad ska vi säga, hund i sjönöd. Hur springer ni och simmar för att komma fram till hunden så fort som möjligt? Den allra kortaste geometriska vägen är rakt mot hunden. Men ni springer fortare på stranden än vad ni simmar i vattnet. Så det kanske inte är den bästa vägen, för det är ganska lång bit i vattnet som ni ska simma medan den där hunden skäller och sjunker. Andra varianten är kanske så lite som möjligt simning. Det vill säga att ni vill ha en rak sträcka här. Då blir det längre på stranden. Och givetvis svaret är någonstans mitt emellan. Den allra bästa vägen blir ju här. Så totalt sett är det den snabbaste vägen. Och ljuset gör precis samma sak. När det ska ta sig in i glas och röra sig från den här punkten till den här punkten. Det fiffiga med ljuset är att den testar alla vägarna och bestämmer sig först när det kom fram vilken väg det egentligen tog. Så det vet vilken som gick fortast. Det har ni lite svårare att göra. Det funkar så i kvantvärlden. Det låter konstigt, men det är så det gör. Köper ni det? Mm. Jag håller med. Vissa delar i kvantmekaniken är lite märkliga, men ni behöver inte kunna det å andra sidan. Jag måste säga det, för jag har hört det åtminstone. Det är riktigt rolig fysik. Så här är en sammanfattning mest för bookkeeping, att ni har Snells lag eller brytningslagen och reflektionslagen. Och givetvis kan vi sammanfatta allt i en och samma bild. Det kommer att finnas i föreläsningsanteckningarna. Det syns bilden knappt, men ni har ju sett det här ofta. Om ni tittar ner, ni stoppar ner ett sugrör i glas. Det ser ut som att strået böjer av lite. Och det är just det här att ljuset... Faktiskt, det är inte ljuset. Rita aldrig ljusstrålar som kommer från ögat. Ni är inte stålmannen, någon av er. Ljuset kommer från föremålet till ert öga, inte tvärtom. Vill ni få irriterade tentarättare så är det att rita strålar från ögonen. Ljuset kommer här nerifrån. Det bryts i ytan.
Sen är lite lätt barbarisk uppgift, men om man ska jaga fiska med pil och båge. Nu ser den här ut som en urinvånare i Amazonas, men man får lite känsla för det här, för då tittar man ju snett ner i vattnet. Och så är frågan, ska man sikta mitt på fisken? Det vill säga rakt på så där. Eller ska man sikta framför eller bakom? Vad tror ni? Ni funderar lite på det så fisken får vara stilla en liten stund, ja. Så det är vi rita. Rita alltid bilder. Men här har vi vår fisk. Så är det var, jag har snutt den här sliden av en kollega. Men vad som är bakom och framför kan ju diskuteras. Det är antagligen inte så här. Men hur det kommer att se ut är ju att fisken kommer att se ut att vara lite längre flyttad. Så man måste ju ändra siktet efter det. Antagligen så lär man ju sig det här efter tillräckligt många missar. För pilen kommer ju därmed att gå rakt. Den kommer ju gå raka vägen även när den kommer ner i vattnet. Lite till. Ljus börjar av olika när det kommer in beroende på vilken färg det har. Vi kallar det dispersion. Ja. Som sagt, det beror på vilket håll fisken är på. I det här fallet ska du sikta framför. Precis, rita en bild. Det ser ut som den är. Ni måste flytta. Ni måste ändra siktet. Sitt och tänk på den en stund. Jo, det här beror på vilken färg det har. Alla färger bryter av olika. Vi har i det synliga området mellan 400 nanometer och 800 nanometer, så ändrar sig brytningsindex ganska mycket för olika material. Och då kommer den här brytningen bli olika för olika färger. När är det viktigt? När spelar det roll att brytningen är våglängdsberoende? Jag tror att ni får snacka lite till, för det är så segt idag. Så pratar ni ihop er. Och några exempel på när det spelar roll att brytningsindex beror på våglängden. Det är alldeles strax rast, så ni får en minut på er, så ger jag några förslag sen. Ja, något exempel. När spelar det roll? Jag har varit inne på det lite redan. När märker ni att ljuset är våglängdsberoende? Vad är vitt ljus? Är det bara vitt eller är det... Det är precis alla färger. När ser man att det är alla färger? Men säg det då! Regnbågen, givetvis. Där bryter det upp. Det kommer in ljus från solen i alla möjliga färger och delar upp dem. Jag ska gå igenom det efter pausen och regnbågen funderar. Diamanter, de reflekterar mycket, de briljerar. Det är därför de heter briljanter. Fel knapp. Prismor. Vi är här redan Newton visste att färgerna gick olika vägar. Vem är det mer? Pink Floyd vet också det. Det är väl de som har prisma på sin. Men även bara en glasruta, om den går snett in så kommer ni att se att de parallellförflyttas lite strålarna. De kommer komma ut parallellt igen, men de är lite skiftade. Men visst, vi får mörka ner här så ni ser, för det kommer många bilder. Men regnbågen är ett bra exempel.